Härligt. Tack så mycket för dig. Simon Lundevall träffade Johan Anderberg efter matchen. Ja, 3-1 förstås. Mycket glada miner inne i omklädningsrummet. Vad säger du så här direkt efter? Nej, det är väldigt skönt efter matchen i alla fall att komma med ett bra resultat. Och nu är det 90 minuter kvar som vi har fördel på våran hemmaplan förhoppningsvis. Då, så att, men det är inte klart. Inte klart säger du. 3-1, det här släpper ni väl ändå inte på hemmaplan på konstgräset? Nej, vi har gett oss själva ett jävligt bra utgångsläge. Och vi vet att vi är starka hemma. Så att, vi har i alla fall en bra chans nu inför nästa match. Då. Vad säger du om matchen som den gestaltade sig? Vi spekulerade på förhand om att det skulle bli en tät och kanske lite målsnål tillställning. Nej, men som planen är så blir det väldigt speciellt med mycket kamp, mycket närkamper och mycket långbollar. Så att vi var bättre än dem idag på kampen och vi vinner med 3-1, så vi är väldigt nöjda. Hur ska man som lag resonera då inför returen? Och har ni ett väldigt bra utgångsläge som du säger? Ja, jag tror det blir viktigt att vi vågar, tror jag. Det kommer vara väldigt viktigt. Inte gå ut och vänta på att något ska hända, utan att vi sätter våran prägel på hemmaplan och tar tag i spelet från start. Det tror jag är väldigt viktigt. Simon Lundevall alltså som ska göra sin